en klapp också. Mycket viktig. Mm. Heltidsproffs, du kör alltid direkt på. Det är inte lönt att bara... Nej. Bianca Salming, välkommen hit. Tack så jättemycket. Du vet, Jag gillar inte när folk ger för långa introduktioner. Bara, nej. Jag mycket är här för att lära känna dig. Jag vill inte säga, det är en fyrfaldig och en femfaldig och la la la. Därför är du här så vi kan beta igenom liksom, så här, allt. Mm. Välkommen hit. Tack så mycket. Tack mm. för att jag vill ställa upp. Ja, ah, riktigt kul. Vi kan börja direkt med, vi hoppar in på, på idrotten du kör. Mm. För att, eh, du är den första i podden som kör detta, mm. så vi får lite så här utbilda mm. folket lite. Stort. Så Mångkamp, friidrott. Mm. Hur många grenar består en mångkamp utav? Eh, för tjejer är det sjukamp och för killarna är det tiokamp. Okay. Eh, inomhus kör vi femkamp, för det är ju lite svårt att kasta spjut och sånt inne. Så femkamp inne och sjukamp ute. Så Friidrott, jag tror att alla ni vet vad friidrott är för allmänhet. Men kanske just eh, mångkamp, det är inte många som känner till. Så vilka grenar det är man har? Du sa spjut. Ja, vi kan börja från början. Det börjar med, blir ja. med häck. häck, sen är det höjd. Mm. Eh, sen är det kula, 200. Och Sen andra dagen då, då är det längd spjut, 800. Så är det alltid två dagar? Mm. Exakt. Och så kör man tre grenar en dag, ändå? Nej, fyra och sen tre. Fyra och sen tre? sen mm. Okej, okay. så då vill man veta hur blir man bra? På allt. ja, alltså Jag tror att de flesta som börjar på friidrott börjar med att köra typ alla grenar. Mm. Och det är många som har som dröm att bli en mångkampare för det verkar roligast. Liksom. Och Sen hittar de flesta liksom, sin gren som de är bäst på. Typ, så här, ah, nej, men jag är ändå bäst i höjdhopp eller kul eller vad det blir. Och sen, men jag märkte ändå att jag var ganska bra i det mesta. Eller kanske lite halvdan i det mesta, men hade några pikar. Liksom. Mm. Det är väl typ på det sättet att man kommer in i mångkamp. Att man, ah, man får en bra totalpoäng. Liksom. Mm. Den här podden heter ju Heltidsproffs mm. och du tränar och praktiserar idrotten på heltid, så. men du har ett annat jobb sidan av. Ja, alltså jag satsar helhjärtat på friidrotten. Mm. Det är alltid det som går först. Mm. Men jag har också ett extra jobb. 50 procent. Mm. Dels för att såklart man vill ha pengar, men också för att jag mår som bäst av att ha något annat att tänka på också. Mm. Jag är en väldigt så här en person Jag älskar och är väldigt social och behöver ha något annat att tänka på. Liksom. Mm. Hur, eh, vad säger din arbetsgivare? Typ är Eller framförhållning hela tiden? Ja, alltså, det är verkligen så att okay, men nu ska jag åka på träningsläger i en månad. Mm. Men det är det jag har haft så tur att hitta ett jobb där min chef är så förstående mm. och han visste redan från början att jag var Så så att det är så här, Och Nu vet han att jag jobbar vad jag än är så att jag har hittat det perfekta jobbet för mig så det går att anpassa. Fan vad kul att höra. Mm. Skönt att man har någon som eh, tror på en på det sättet. Ja, alltså att man kan ha en dialog och någon som litar på en. Liksom, mm. Att man, man gör sitt jobb än, fast man, eh, han fattar att jag annars kommer inte jag vara kvar om inte jag kan satsa på Nej. Liksom. Mm. Nej, men det är nice. Mm. Du blev lite smånervös när jag eh, <laughs> började pilla på de ökända lapparna. Ja, men jag tänkte att det någon slags quiz och det är så det värsta jag vet. Nej, det här är lappar som basically... är typ såhär ämnen okay. mm. som vi kommer att beröra längs liksom, vägen. Mm. Eh, vi kan hamna... Långt åt det hållet eller långt åt det hållet, vi vet aldrig. Det känns som första dejten, har jag sett i programmet? De tar upp, öppnar upp en lapp. Så är det sant? <laughs> första ja. dejten med Bianca, okej. Okay, <laughs> Trevligt. Ja, det är ett annat program. Ja, ja, okay, nice. <laughs> Finns det ett program sånt så? Då? Ja, men det heter det. och så har De någonstans de ska ta upp någonting så vänder de upp så här, bara Hur var eller något Aha! Ja. Nej, vi, vi, vi är inte där. Här, här är det rundare ja, lite... Slänga, liksom så Lite mer bredare. Mm. Jag bara lägger dem ner så, smak, boom, och så bara drar du en lapp. Är det dags nu? Det är dags. Tiotusen mm. på. Varför det? Jag vet inte. <laughs> har du hört om begreppet om att tränar man 10 000 timmar på någonting så Aha. är man Nej, faktiskt inte. ett, ett proffs. Okay. Då, då har du lagt ner de timmarna då mm. betyder det att du kommit en viss nivå och mm. förhoppningsvis så ska du vara ett proffs efter de här 10 000 timmarna. Mm. Tror du att du har lagt ner 10 000 timmar på din mångkamp? Men gud, hur fan räknar man ut det då? Om man jag ska skriva, hur mycket är 10 000 timmar i dagar? Om <laughs> ja. 10 000 10 000 timmar. 4 timmar. Idag. fyra timmar om dagen. Typ. Vad sa du? Fyra timmar om dagen kanske. I snitt säger vi då. Okej, vad händer här då? 10 000 timmar ja. är 416,666 dagar. Okay. Så 417 dagar. Ja. Ja men det... Ja. Av bara träning? Alltså man kan ju tänka så här: att man tränar ju liksom dygnet runt mm. även när man inte tränar. Ah, alltså, man måste ju tänka hela tiden liksom. Det är inte bara träna på själva träningstillfället som räknas mm. utan Vi vilan, när jag äter, vad jag prioriterar Koster. Exakt mm. Så att om man ska tänka så, så 100% procent. Men just på banan, nej kanske inte. Men man måste ju tänka, det märker man ju, att man, det är kanske är därför man är helt slut efter en säsong också. Mm. Att hjärnan är helt slut för att du tänker hela tiden, så här, Han är, jag måste hem nu, eh, okej, okay, har jag matlåda? Alltså, du vet. Hur ser träningstillfället fel ut? Ta oss igenom det, för det är så många grenar. Mm. Hur fördelar du? Och Du nämnde det fyra timmar per pass. Mm. Äh, alltså Två pass på en dag, Det blir två timmar och sen två timmar på eftermiddagen. Så det blir fyra timmar om dagen? Ja, om det är dubbelpass. Ja. Ja. Mm. Berätta, ta oss igenom det. Ja, när det är mångkamp så vi har hittat ett ganska bra schema, jag och min mm. tränare, så då har man ju redan, alltså det är liksom ristat i sten nästan i mitt huvud hur det är. Liksom, ja, men Det är sprint på måndagar, det är hopp på tisdagar, styrka onsdagar. Vet. Man har ett mm. sånt schema som man nästan bara rullar på. Sen kan det alltid ändras lite. Men ja, om det är dubbelpass oftast någonting med teknik eller kast på morgonen och sen så någonting tuffare på eftermiddagen. Mm. Och Sen så rullar det bara på. Så. Alltså det är så himla olika hela tiden så det är svårt att säga exakt vad man gör. Vad är det du fruktar med träningen mest? Bara bara så, oh, nej, inte det här nu? Alltså, man kan ju tro att det är alla de här jobba intervallerna men det är ju typ det jag älskar mest. Mm. 800 meter är en av mina bästa grenar. Mm. Och Det är just det jag älskar med mångkampen, att man får träna så himla hårt. Alltså, jag älskar att träna mycket. Mm. Jag älskar grundperioden. Så att När folk hoppas så jag ska du köra höjdhopp, jag och min tränare bara kollar på bara Jag hade aldrig klart av det, för att jag älskar att träna hårt. Liksom. Mm. Så vad fruktar jag? Ja, men kanske... Mm. Ja, men det är klart man är lite rädd när man ska typ så här maxa nånting. Man har en testdag typ så här, för att se om man verkligen kommit någon vart. Mm. Det kan ju vara lite läskigt, men det är också det man älskar. Så oftast det som är det läskiga är också det bästa. Typ. Du, diplomatisk. du är så jävla diplomatisk. Men, nej, men det är sanning. Jag säger inte det, alltså, utan jag älskar det. Så. Ja. Hur kom ni in på friidrott då? Eh, för min del var det nog tack vare min idrottslärare. Vi mm. eh, hoppade höjdhopp, vet man, hoppade springa barfota på en lektion. Mm. Han sa, det här borde du nog satsa på. Så där fattar man att det är viktigt att ha en bra idrottslärare. För att det var nog tack vare honom som jag började. Och sen så bara testade du och så? Ja, började så här på fridåskolan som barn liksom, och tyckte det var skitkul. Och jag hade turen att hamna i en bra grupp. Men jag fick liksom så här bästa kompisar och det är jätteviktigt också. Mm. Eh, så att eh, ja, på den biten. man man gillar det man är bra på tror jag. Mm. Alltså nu kan jag se vilka lappar, alltså jag ser lite igenom. Mm -hmm. uh, och det finns en grej, <laughs> med de senaste individerna på ett tag så tänkte vi barndom. Folk reagerar olika på när de läser ordet, mm. vad är det första du tänker på när du tänker barndom? Uh, jo, men när vi pratar om idrott så tänkte jag på vilka idrotter jag har gjort när jag var yngre. Mm. Uh, det har varit lite allt med Hockey. Det var dans och vi är ju en idrottsfamilj, så att köra att någon slags idrott när vi var yngre kändes ju självklart. Och skolgång då? Om du tänker barndom och skolgång. Hur hade du det i skolan? Det roliga är att upp till typ femman så var jag exemplarisk. Alltså Det var ingen problem. Sen? <laughs> Alltså, sen så hände någonting någonting, vid är sexan och jag Då var det som att jag swishade dem Jag har aldrig varit en skolperson mm. på det sättet. Alltså, jag älskar att lära mig, mm. men skolan passade inte riktigt mig. Det är svårt att sitta still, koncentrera sig. vad? typ. Är det någonting vi kan gå in på djupare? Liksom. Vilken typ av bråkstake snackar vi om? Att du var den retiga, eller var du en som kunde den är till snabbt. Ja men jag har nog kaxig liksom mm. och liksom jag tror inte det var så lätt för lärarna och sen så när jag kom upp till gymnasiet så hoppade jag ju av gymnasiet eh, efter ett och ett halvt år. Jag ville jobba ett halvår, jag ville bara göra min egen grej. Jag var lite liksom galen. Pappa höll på att gå in i väggen tror jag. Berätta om det, för det vill jag höra. Hur ser man till någon? Nu ska jag hoppa gymnasiet. Ja, min mamma har alltid varit så här. Hon tror mer på att typ så här. men gud du behöver inte gymnasiet. Du kan göra din grej. Men pappa var mer här. du ska stanna kvar, du ska ha säkerhet. Så det var lite liksom två motsatta poler. Så jag lyckades hoppa av ändå. Men sen började jag igen på ett gymnasium för att Jag hoppade av för att jag gick liksom från skolan för att jag ville träna. Jag missade ju skolan för att jag ville träna. Mm. Så då började jag på ett gymnasium, som passade mig bättre och sen gick jag ut till slut. Men jag har fortfarande inte alla betyg. Och så vet jag ja, jag gillar inte skolan så mycket. Alltså jag har nog aldrig visat mina betyg någonsin till någon arbetsgivare Nej. eller till någon. Stäng en skola, det är inte det jag säger. <laughs> Ja. Men jag har aldrig behövt bara har har haft något nytta av det. det, det får mig vara så här, nätverk, nätverk, nätverk. Mm. och då så du träffar Bianca Salming. Det är inte genom mina betyg, Nej. det är genom att jag kände någon som kände dig. Ja. Alltså, så har så jag också alltid tänkt och det var så mm. min mamma sa. Att det, yeah. så här, det är så mycket mer än hur du är som person och hur du kan ta dig var som helst utan skolan, mm. sa hon. Men jag förstår ändå pappa, för jag kan ändå känna nu såhär idag att man bara, fan alltså, det är ändå en säkerhet att ha gått skolan. Alltså man får ett annat lugn på något sätt. Mm. Nu har jag hittat det lugnet på andra sätt, att jag har kanske gått en PT-utbildning. För att Jag tycker ändå det är skönt att ha en så här trygghet. Så här, okay, gå allt åt helvete, då har jag ändå okay, en PT-utbildning. Okay, jag kan jobba mm. som PT. Men just att ha en trygghet, det är därför man säger okej, okay, stay in school, För att Det är skönt att bara ha det. Mm. Men ändå så är jag glad att jag hoppade av. för mm. att... Alltså. inte jag ångrar mig inte men jag också, samtidigt har jag läst upp några betyg för att jag ändå haft lite ångest. Så att jag säger inte så här att det är helt, liksom... men jag är ändå glad att jag gjorde det just där och då. Mm. Vi tänker inte så här, barndomsminnen. Vi alla vet vem din pappa är, eller vi, vi som kan idrott. Eh, så här, vem, vem stod du närmast av, av dina föräldrar när du var yngre? Det har nog varit ganska lika. Mm. Det känns lite typ på olika sätt. Alltså... Mamma jag är alltid mamma, men pappa har mm. vi också haft. En, jag är liksom pappas lilla dotter. Okay. Liksom, Tänk med tid liksom om han har varit så tillgänglig eller varit upptagen med andra grejer. Då kanske mm. ibland om man dras till... Mm. Mamma kanske har mer tid. Eh, nej, men Jag var väldigt mammakär när jag var liten mm. och skiljer sig. Så då var jag väldigt så här, mitt i natten, jag vill åka till mamma. och mm. så där. Men det hade nog ingenting att jag hade sämre kontakt med pappa. Mm. Eh, vi hade nog tur, jag och min yngre brorsa, då, att vi har haft eh, så mycket tid med pappa för våra äldre syskon som är 40 nu. Mm. De bodde ju i Kanada och där fick de ju knappt träffa honom alls för då spelade ju han. Mm. Så vi har ju en helt annan relation på det sättet tror jag. Eh, men jättebra med båda skulle jag säga. Hur många syskon ni? Fyra. Fyra. Eh, de två äldre har vi inte samma mamma utan samma pappa mm. Ni har kontakt och relation relationer? Ja, verkligen. Men det blir fortfarande, alltså, Vi är jättenära allihopa men mm. det blir en annan grej när man har växt upp ihop. Eh, jag och min brorsa som är tre år äldre. Liksom. Mm. Är ni alla idrottsorienterade? Alla håller på med idrott, mm. men inte de två. jag är väl den som kanske håller på på elitnivå. Ja. Mm. Eh, är det tröttsamt att alltid snacka om din pappa? Eh, ibland. Mm. Eh, alltså jag har mest det som en fördel, för att mm. jag, alltså jag är inte den som inte gillar att synas. Jag tar det bara som något positivt. Jag har fått mm. kanske bättre sponsorgrejer och all uppmärksamhet är bra uppmärksamhet nästan, mm. men eh, ibland så blir man lite så här... Typ när man var på junior-VM, på hemsidan så står det inte bara om mig att jag är toppad att kanske vinna, utan då står det att min pappa är där. då blir man lite så här mm. Det är mm. ändå en friidrottshärva, då tänker mm. man varför skulle vi stava honom? Då blir man lite såhär, nu räcker det. Typ. Mm. Men å andra sidan så tror jag att det är mer positiva effekter än negativa. Mm. Har det någonsin gått någon intervju eller någon så här, då man inte nämner honom? Nej, det tror jag inte. Jävla... Jag tror aldrig, nej jag tror aldrig att det inte är. Nu nämner jag honom inte för att jag vill nämna honom, utan för bara känna hur du känner ja. kring det. Liksom. Alltså, det är jättelugnt att alltså, ja. folk nämner honom, mm. men det är aldrig någon gång då det inte var. För det är alltid så. Okej okay, Då slinker de alltid in på något. sätt. Bara hur relationen där? Mm. Och den klassiska frågan, vad tror du att du har fått från pappa? Liksom? Mm. Och, ja. Ja. Men det, är, det, är, det gör mig ingenting. Nej. Men det är inte jobbet alltid blir bli jämförd? Jag vet inte jämförd på det sättet. Jag tror att Det hade varit värre om det var typ, så här. min brorsa körde hockey mm. och han är kille. Där kunde han ju redan som när han var typ tio liksom, kunde han skrika på honom på planen. och bara ja, ”Salmingjävel” liksom. Så att för mig, jag har liksom hamnat... Liksom, ja, det är inte, man kan inte jämföra på samma sätt. Ingen press eller något sånt liksom, som, som dyker upp i hjärnan? Nej, inte, nej. inte så. Såklart kanske andra tänker så att så här, ja, men hon kan ju också bli väldigt duktig eftersom hon är en så duktig idrottspappa. Äh, mm. äh, men pappa, liksom. men äh, nej, inte jämföra så. Det är så helt olika. Sporter, och en tjej och en kille. Liksom. Då är vi unika. Då. Hon får fråga vilka sidor du fått från pappa, då vilka sidor du fått från mamma? För mamma? Mm. Ja, precis. Jag brukar alltid behöva nämna henne själv, mm. för att hon hamnar då blir Hon glad. Yeah. Nej, men hon är också väldigt idrottsintresserad. Hon är, ju, nu, nu idag så är hon liksom utbildad PT, kostrådgivare. Det är ju hon som har lärt mig allt med kost, och mm. hon är mental coach också varit handbollsspelare när hon var yngre så att jag tror att jag har fått minst lika mycket från henne som från pappa. Så att det är perfekta kombinationen. Nice, för att eh, någonting har du fått från dina föräldrar. För att när vi är inne och researchar guld, silver, guld, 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 silver, guld. Alltså, det är bara medaljer mm. som eh, nästan känns som att det har regnat över dig. Eh, hur håller du dig in check liksom? Förstår du vad jag menar? Mm. För ibland kan man bara så här, kanske släppa lite på garden när det går bra. Hur håller dig fokuserad? Ja, det är nog för att jag tycker inte att det har gått bra än. Typ så tror Jag nog. För att jag inte är nöjd, eller jag inte nöjd. har inte varit nöjd. Det är klart man kan vara nöjd över ett resultat och, man personbäst och så personbäst men för mig så känns det som att jag mer känns som att jag har misslyckats hittills än att lyckats. Förstår du? För att Jag kanske har tagit många medaljer så här i Sverige och så här, men det är långt ifrån vad jag har velat göra. Mm. Och Det är det som håller mig liksom motiverad. Ja. Du är 22 år gammal nu, va? Mm. Åldersnoja redan. Nej, det är min största grej. Jo, att jag, men så här, stress, ju lite. Vad är du stressad över? Jag vill prestera och jag känner bara att jag skulle ha mer. mer. Det är ju för att man jämför sig med andra. Mm. Och Jag håller på att fightas lite så här: det kan få mig så omotiverad. För Jag bara så, här, Jag borde ha kommit längre än vad jag har kommit. Och sen vissa dagar så bara, men gud vad bra jag är. Mm. Och sen vissa dagar så bara, varför har jag inte gjort det här? Varför tog jag inte medalj på junior VM? Varför junior-VM? Och Det där kan ta ta koll på mig. Alltså då kan jag att kan Man gräver sig längre och längre ner. Men, uh... Varför? Jag vet inte. Alltså det är väl på självkänsla? En... Vad sa du? Självkänsla. Ja, det är nog det. För att man... Jag är väldigt bra självförtroende, men jag tror att är självkänsla måste jag nog så här, kämpa med lite också ibland. Men det är också det som gör att jag blir bättre hela tiden. För De säger jag oftast det att de som blir väldigt bra kan ha en dålig självkänsla, för de måste hela tiden bevisa. Mm. så här, att genom prestationer, men man kanske inte mår så bra då hela tiden. Så att jag försöker hitta en balans, liksom, för det är en väldigt bra morot också att känna att jag måste bli bättre, bättre, bättre. bättre. Men också kunna liksom, vara tacksam för det man har gjort och njuta av det samtidigt. Vad gör du när du får den här svackan när det mår dåligt? Vad samlar du i energi? Mm, alltså jag vet exakt när det är, liksom, när det är som värst. Det är, du vet man ligger i sängen och kan inte sova, sitter man på telefonen och scrollar. Hittar man den här personen, shit, en 15-åring som gjort det här resultatet och man bara, jag är 22 och inte ens gjort det. Du vet? Mm. När man kommer in på den biten, börjar mm. kolla på typ vi, kolla vad gjorde hon då? När man, började, när man går sådär, då vet jag, vad fan håller jag på med? Mm. alltså du vet jag, Det här hjälper mig inte någonting mm. och det kommer inte hjälpa mig framåt heller. utan mm. det är bara, Jag går tillbaka till mina ena resultat, vad jag gjort då? Och så bara, Gud, det var inte ens bra. Och när jag var Vem jämför där... du med? Säg att det inte ens bra. När du nästan bara typ nästa fått silver och guld. Vem jämför ja, men... du med? Ja, men det är ju Sverige. Då kollar mm. jag länge, globalt. Liksom, mm. så här. Och Jag tror också att det är mycket bara med mig själv. Jag kan gå tillbaka och kolla liksom så här. Om jag kollar en video och bara, jag är inte tillräckligt bra där. Jag, jag är så här perfektionist jag, bara, jag kunde ha varit så mycket bättre då. Bara, Varför skärpte jag mig inte bara? Typ så, om jag kollar på en tävling. Och när jag väl går, börjar gå tillbaka så, alltså då, alltså, Det är så perfektionist, jag kunde ju så mycket bättre. Mm. Så tänker jag. Mm. Men å andra sidan så är det så här man lär sig hela tiden, men du fattar vad jag menar. Alltså, när jag väl börjar gå tillbaka då är jag, går jag bara längre ner i hålet. Ja. Jag vet inte om man ser hur Bianca sitter med sina händer just <laughs> nu. Men om hon kunde Nocka någon så hade hon gjort det. Eh, jag bara tänker, vad, när blir du nöjd? Um, alltså jag, jag ska inte säga så, jag har varit mm. nöjd många gånger. Jag var nöjd var Senast förra helgen på SM när jag liksom lyckades med mina mål. Grattis förresten. Tack. Mm. Ja, när, jag, när det var stora SM och tog medaljer där i individuella grenar. Så då var jag nöjd och helgen innan det också. Så jag säger inte att jag inte är nöjd mm. men jag säger bara att vissa dagar så kan jag bara liksom gräva ner mig. För vi snackar ju om att okay, Sverige, har fått dina meriter, dina medaljer. Mm. Jag tänker såhär, när blir du nöjd i utomlandsmeriter globalt? Liksom. När eh, knyter du näven åt andra hållet liksom? Mm, alltså det skulle väl vara om jag tagit os liksom. mm. Så Det är väl då. Ehm, men som sagt, jag kommer ju vara nöjd över små saker på vägen. Men, Delmålen? Liksom. Ja, men ska jag känna mig så riktigt nöjd, mm. då är det den dagen jag lägger av. Okay. Förstår du? Mm. För att har jag blivit så nöjd, då kommer jag nog känna mig klar. Och tills dess, om jag inte har känt mig, då kommer jag nog vilja fortsätta. Liksom. Vad är en fredagslivstid livstid? Mm. Så du jag menar? Mm. Typ en fotbollsspelare idag kan lägga av vid 36 40 kanske. Mm. Hur ser det ut för en när det är så standard? Alltså, killar kan nog fortsätta lite längre. Mm. de är så här, alltså, Det finns väl inget stopp egentligen. Nej. men Jag tror en tjej normalt kanske i mångkamp, 29-30, 28, mm. där. många mm. vill kanske ha barn då också. Mm. Så det, jag tror att den de försvinner de flesta. Mm. Men då tänker jag, så här att okej okay, men mångkampare, då är jag lite smart, jag är bra i kast. Efter 30 då kan jag bli spjutkastare, de kan hålla på hur länge som helst. Liksom. Hur långt ifrån är du från ett OS eller ett VM där du tror att du kan plocka hem någon medalj? Måste du vara guld eller nöjer du med en med medalj i alltså, det sammanhanget? Alltså I det sammanhanget, just nu, alltså, medalj. Mm. Alltså, I stora mästerskap så är mitt mål, alltså jag, jag, jag tycker att man ska sätta upp bra mål men också så realistiska. Liksom. Och då, jag skulle vara glad för en medalj. Mm. I, när det kommer till alla VM och sådär, då är det bara medalj som gäller. Mm. Såklart man vill vinna, men Ja, medalj. Mm. Um, och uh, då känns det liksom, och jag har sagt det, i de här mästerskapen som kommer nu framöver, då vill jag inte bara kvala. Det har varit de många målen tidigare, mm. så här, bara kvala. Men nu vill jag liksom prestera och göra ett bra resultat där och hamna på en bra placering. Um, jag känner liksom att jag måste ha nästa steg. Mm. Mm. Vi nämnde lite innan om att det kan vara två timmars träning om dagen, ibland fyra timmars träning om dagen. Hur hinner du med det sociala? Eh, det är ju väldigt viktigt för mig, mm. eller jag mår väldigt bra av det, att ha mina, mina kompisar runt omkring mig och min familj. Så att eh, på något sätt så har jag lyckats ganska bra få in det. Eh, mer eller mindre någon vecka, men åker alltid ut till mamma någon gång i veckan, mm. träffar alltid kompisar under helgen. Ja, eller så ringer man och pratar, eh, man löser det på något sätt. Och jag har väldigt bra kompisar som är så här förstående, typ så om vi går ut klubben, då går de och liksom kräkar då, kan jag, då tar de mina drinkar. Eller så, jag bara, jag måste gå nu. De bara, ja det är lugnt, vet. ingen som tjatar på en. Mm. Så det är väldigt så här, förstående vänner. Men jag har ändå båda världarna, vilket jag är glad för. Undviker du alkohol? <hör> under, ja, alltså, under de perioder jag behöver. Mm. Alltså, jag ska inte ljuga, jag, när jag varit väldigt precis. Jag festade lite mer när jag var 15 än när jag faktiskt fyllde 18, typ. så kändes det som. Eh, så jag håller mig lugn när jag ska men när jag väl får då tackar jag inte det heller. Vad gör man som 22-åring här i Stockholm då förutom att festa när man vill umgås med folk? Det känns som att i Malmö så känns det att man mycket hemma, lugnare tempo. Här känns det som att hela tiden liksom Ja, kanske lite mer action här ja. när man bara går ut. Ja. Så kan jag också tycka ibland. Men vad gör vi om vi inte ska kröka typ? eller dricka alkohol? Alltså, men alltså, så, så känns det ibland. Vad ska ja, ja. man hitta på? Ja, ja, jag, fattar, fattar jag. Alltså inte så. Ja, jag bara... <laughs> <laughs> Nej men du vet så här. ibland bara, men, ja men det finns alltså. Men jag har också blivit så här. jag kan gå ut utan att dricka och ha kul ändå. Um, så att uh, man får bara hitta. Så vi är också väldigt duktiga på bara bara hänga hemma mm. hos varandra. Har man bra kompisar så behöver man inte göra så mycket. Då kan man bara sitta såhär så har man kul. Mm. Mm. Vi snackar socialt liv, sociala medier. Mm. Eh, ändå bra följarskara. Okej, okay. mm. det man, man jämför man... mot. <laughs> Exakt, jag jämför, jag jämför med mina nästan 4 000. För dina 30 plus va? Mm. Ja, 30-ish. Ja. Ja. Hur viktigt är det för dig? Men framförallt så tycker jag att sociala medier är ganska kul. Mm. Jag tycker det är kul att hålla på med bilder och videos och sitta och klippa själv. Så hade jag inte tyckt att det var kul så hade jag nog inte gjort det. Men sen så är det ju också nu idag <coughs> väldigt stor fördel om man har en följarskara när det kommer till sponsorer och grejer och ja, följare, vad ska man säga, fans och sådär. Mm. Ja. Så att jag tycker det bara är kul. Ingen press, ingen saker, du måste lägga upp en bild. Mm. Kommenterar, alltså, alltså, kommentera, gillar du, svarar du? Hur är din rutin? Är, eller? Eh, alltså, ingen så här, press att lägga ut, Nej. det kommer ganska naturligt. Jag lägger mm. upp ganska flitigt. <laughs> eh, men kanske mer så här, alltså, samma sak där. Varför har inte jag 100 tusen? Alltså, mm. jag, mm. alltså, jag tänker alltid så. Vill... Ser du från en business side, varför inte ha hundra tusen eller allmänt följer det? Ja, det hade varit mycket bättre om jag hade det. Mm. Så här, det hade varit... Ja, man kanske hade kunnat... En eh, nolla? Nej, alltså, dra in mer sponsorer, mm. man kanske ja, men bara fördelar liksom. mm. ja. Som fridrottare så vet jag inte hur det ser ut rent ekonomiskt. Nej. Är det någonting man kan leva på? Alltså, jag tror att det är tufft för många. Jag tror att det liksom är så här en hårfin gräns. Liksom. Det, är nog många, alltså, det är många som inte klarar av att leva på det men kommer man över en viss gräns och har rätt på sponsorer så kan man ju göra det. Mm. Men det är också väldigt så här, svårt också. Det är inte den mest generösa sporten. Vad liksom, mm. kommer det säga: Är det någon diskussion som är inom friidrottarnas värld om den ekonomiska situationen? Alltså, jag vet inte, man måste bara ha tur med att hamna... Som du säger nu, jag tror att jag inte hade kanske fått Adidas om jag inte hade syns lika mycket. Visst, mm. okay, nu kanske för att jag är duktig, de är väl att ta duktiga atleter också. Men jag kanske inte hade fått samma. Kontrakt. Du sa något bra, härligt, du är duktig, bra. Yeah, Första <laughs> gången. <skratt> men, men jag tror kanske inte att man fått samma kontrakt om jag hade haft 30 000 följare. Mm. Eh, och sådär. Så Jag tror att det är tufft för många som ja, inte kanske är riktigt på den nivån friidrottsmässigt men ändå är bra. Och sen så, ja. Mm. Vi snackade med Martin Lidberg om vinstpengarna. Om man tar VM-guld, OS-guld och sånt. Mm. I Sverige får man Noll 0. som mm. brottare. Hur mm. ser det ut med eh, Jag tror att den största pengen får man nog om man har ett kontrakt med en sponsor. Okej, okay, så det är inte ens att du tar den jävla medaljen, det hjälper dig? Nej, Nej, alltså, vi, min tränare är från Montenegro mm. eh, så vi brukar skoja lite och jämföra. Och så man den. Är det sant? Ja. Bra, bra där, <laughs> eh, Men, Och då jämför vi med vad man där. Någon som tar medalj. Då får de lägenhet och får en så här livstidspension. Kungar. Ah, men du vet, alltså, det, hela landet bara... Ja, du vet, så här, och här bara, vad händer här? Inte ett skit. Typ. Mm. Alltså det, är, och det är så tråkigt för där brinner de för idrotten på ett annat sätt och man blir som en gud där. Medan här, grattis. Du kan gå till jobbet på måndag. Exakt. <laughs> så Folk kommer fram liksom och ta bilder och bara, det är Bianca. Liksom. Ja, men, Även om det är guld runt om din nacke. Ja, Jag vet inte, jag tror inte att det är på samma sätt. Nej. Nej. Mm. Alltså, vi har nu snackat typ en halvtimme typ på pricken ja. och vi har inte berört eh, poddens huvudsyfte, insåg jag, jag precis. Eh, för podden heter ju Heltidsproffs mm. och vi, berör, vi vill veta liksom såhär, steget från amatör till proffs, mm. när det hände och hur det hände. För att vi vill på något sätt inspirera kanske någon som är en ung Bianca som inte visste vad han eller hon vill göra mm. och står mellan <clears throat> amatör till proffs-steget men själv inte vet om det. Mm. Så när eh, tog du steget från amatör till proffs? Jag tror att när jag först började inse att det här är något jag kan satsa på. Det var nog när man fick uppleva typ ungdoms-VM och junior-VM och fick vara med på dem. När man var där och kunde ändå placera sig bra, det var där det började hända någonting i mig. Mm. Att så här, jo men det här vill jag nog satsa på. gammal? Ja men då är man typ 16, 16. 15, 16 liksom. Mm. Och då, sen kom det liksom så här successivt, det var inte så här för mig över en dag, insåg jag insåg. Utan det blev bara med så här, okay, det blev mer träningar, eh, jag märkte att mitt mindset ändrades mer, jag började prioritera bort andra saker. och Det var så tydlig gräns när man var där. Många försvinner man i 17-18, mm. men det var också så här, fram tills typ 17-18 så var det så här, åh nej, jag åker på träning i två veckor, jag missar allt här hemma. Tills att jag bara, fy fan vad skönt att åka bort och missa allting och bara få träna. Mm. det var liksom, När det där, när det switchade där, då visste jag att så här, Okej, ja. Vad som helst kan hända men jag kommer alltid vilja hålla på med frigöten, liksom. Så att, eh, när man känner det, då tror jag nog att det är bara är så köra. Vad är det mest udda landet du har varit och tävlat i? Att tävla i? Mm. Alltså, jag tyckte nog var ganska udda att vårt första ungdoms-VM var i Colombia. Nu var det, ja, I Cali, det är mm. ganska, eh, vad säger man? farligt. Eller liksom, mm. Det är ju på den här listan, så här, mest farliga länder. Och, så där. och inte ditt typ? Nej, typ Nej. exakt. Och så skulle vi åka dit eh, när vi var typ 15 år liksom, och tävla i ungdoms-VM. Det var ju skitcoolt och det mm. var jättehäftigt. Det var ju inget problem när vi var där. Men jag vet att min pappa var så här. jag åker med. <laughs> Fett. <laughs> ja, men han, han var lite orolig. Men, så det var nog både lite udda men också häftigt. Liksom. Mm. 22 år är du idag den 3 september. Mm. Om Tio år, om vi kanske ses igen då och gör en intervju. Mm. Eh, vad hoppas du att vi ska prata om då? Eh, alla medaljer som jag tagit, eh, alla mästerskapen jag har varit med på och eh, vilken nivå jag ligger på. Och bara, du, har ju, du är en av de bästa i världen nu. På mm. ett plan, vad säger du då om tio år? Eh, men jag vill gärna vara gift. Mm. Eh, kanske precis så här, bara, men vi ska nog satsa på att nu. barn nu. Jag vill, eh, bo kvar här nära familjen, mm. men jag vill ändå ha något ställe utomlands där jag kan åka och träna. Ja, men typ så. Kanske 100 000 följare. Ja, det är varit bra. Stort tack, själv. Tack själv. Ja.